29 maj 1979. Avresa till München och till den mest uppmärksammade matchen hittills i Malmö fotbollförenings 70-åriga historia. Vi ska låta resan dit och de två dagarna i München bilda ramen till berättelsen om Malmö FFs europeiska cupsaga 1978-79. Och vi som berättar är fotografen Jan Andersson, ljudteknikern Albin Nilsson och själv heter jag Lasse Holmqvist. Välkomna med på en resa där bilderna i stort sett talar för sig själva. Vad är det för tankar som virvlar runt i spelarnas hjärnor en sån här dag? Vad tänker Jan-Olof Kinnvall på, den yngste i gänget? Kanske på sitt mål nere i Monaco hösten 1978, då MFF mycket nederlagstippat vann med 1-0 och efter denna seger fick möta Dynamo Kiev i andra omgången. Även då tillhörde unge Kinnvall förgrundsfigurerna. 2-0 hemma efter 0-0 på bortaplan mot Kiev. Jävlar vad det har blivit kraftigt. Ronny Svensson, vänta lite, det var en överraskning att se det här. Hur långt har du åkt, vet du det? Denna gången ska vi få det rätt. 7904 kilometer. Det betyder att du kommer från? Fort McMurray i Kanada. Kanada. Hur många år sedan du var aktiv som fanklubbsledare i Malmö? 3,5 år sedan. När kommer du tillbaka? Det är svårt. Vad kostar det en sån här resa? $2,000. $2,000? Du lever med Malmö FF även där och borta. Ja, det kostar min mor förmögenhet i port att skicka tidningar. Tack så bra. Home have made Malmö 6-1 against, which we all think is ludicrous. But does that annoy you, excite you, inspire you, or worry you? Well, we've certainly got a better chance than 6-1. And you know, we might not have the qualities that Nottingham Forest have got. I mean, individually, I would think perhaps that we don't have those qualities. But we compensate with a lot of other good qualities. If you look at our international results over the last 5 years, then they will confirm that. And we've got no reason to feel that we don't have a chance to win tomorrow. Can you tell us who is not playing? Well, the players that we haven't brought with us are Bo Larsson, reckoned to be the best player playing in Scandinavia today. In Sweden, I should add, there's a few Danish shirts. the best player playing in Sweden today. And that's a great loss. And we also lost a centre-back called Roy Andersson, who was voted Footballer of the Year in Sweden last year. One of the boys, his name is Magnus Andersson. He's 20 years of age, he's had an amazing career. I'm pleased to be able to speak about him because he was the youngest player to win a Swedish Championship winner's medal at 17. He was the next youngest player ever to play in the Swedish national side. And he made his debut in Glasgow against the Scots in 1976. Träning kvällen före på den plan där MFF var så nära att slå ut Bayern München ur Europacupen 1976. Tore Savin i stöten, med några redan klassiska bildsekvenser i bakhuvudet från kvartsfinalen hemma mot Wisła Kraków. Vad är den här träningen till för kvällen innan Bob? Jag ska komma ut och känna på planen och spela för 15-20 minuter i ungefär det området som man kommer att spela på matchen. Och känna hur det känns att vara där i den delen av planen och så man är inte helt annorlunda när man kommer ut imorgon. Är du belåten med planens konsistens? Fantastisk plan. Du har spelat här förr. Är det stor skillnad på då och nu? Klart, vi gjorde en bra match.
om man då drar ifrån själva resultatet. Ja. Så gick det ju hyfsat. Ja. Så att det känns kanske lite säkert nu att kunna springa ut imorgon. Det gör det. Ja, något alltså. Det känns inte så mycket som en bortamatch som sist. Det är för att det är en neutral plan och trots att det blir två gånger så många engelsmän som svenskarna här imorgon så tror jag ändå den tyska neutral supporter kommer att hålla för oss egentligen. Om du ser till laget, 1976 var det, hade du bättre lag då än idag? Nej, det hade vi inte. Men kanske då hade vi en bättre blandning av rutinerade och unga spelare idag. Inför imorgons match i alla fall med Roy Andersson och Bosse Larsson borta så har vi en väldigt ung lag. Jag tar han, jag lovar. Jag tar. Nej, jag tar han. Jag tar han, Magnus. Here, Tommy. Close him down. Support him well, Roland. Lung. Hur känner du den nu? Kommer du att somna det ikväll? Jag tror säkert. Det gör du? Ja. Ja, det är ju... Jag vet inte om det är den 50 eller 60 matchen som har varit med när utomlands. Så du tycker... Men det är ju vana nu. Det är en rutin det här liksom. Om du skulle ha svårt för att somna, vad gör du då? Ja, då läser jag någonting helt enkelt. Vad läser du då till exempel? Ja, just nu så läser jag... Bredenstruva, ja. Kommer du att sova gott i natt? Perfekt. Men du då? Inte så bra. Det är matchdag den 30 maj 1979. Och medan Nottingham som Malmö FFs supportrar har färgat stan röd och blå i natt så har ni sovit gott i era sängar. Har du sovit gott som du sa du skulle göra? Ja, det har jag faktiskt gjort. Jag har sovit mina 8 timmar i alla fall. Ja, nu på förmiddagen började jag först sightseeing här. Vi låg på linje i stan. Ja, och sen så i eftermiddagen så blev det 2,5-3 timmar sömn. Ja. Direkt upp till en lunch. Men det känns som vanligt här. Det är de vanliga spåren som fungerar fortfarande trots betydelsen av den här matchen. Hjälten nummer ett från kvartsfinalen mot Krakow, Puskas Ljungberg. Bosse Larsson hade skadat lämnat banan. Polackerna ledde med 1-0, en halvtimme var kvar av matchen och då gick det så här.
Anders Buskas Ljungberg. Det här var väl någonting du inte hade kunnat drömt om? Nej, det är helt underbart. Jag kan inte, man kan inte beskriva det i ord nu så här efteråt. Det såg ju rätt så illa ut i ett tag på oss faktiskt. Men jag tyckte vi spelade första 20 minuterna och halvtimmen underbar fotboll. Va? Och därför hade jag hoppet kvar. Vi kom ju ut i andra halvlek tyckte jag och tog nya tag. Och jag tyckte faktiskt att vi var väl värda detta. Tre mål i en Europacup-match, en kvartsfinal. Vad säger man då? Ja, vad ska man säga? Man får ju vara jättelycklig. Det har jag ju aldrig fått göra och det går inte att beskriva hur underbart det känns. Alltså. Vad säger man när man vinner och går till semifinal i Europacupen? Hur känner man sig en sån kväll? Nu, just nu tänker jag inte på semifinal. Jag tänker bara på att vi vann matchen och gjorde en underbar match. Det kommer väl ikväll eller morgon när man slår upp tidningen. Eller, man har svårt att sova i natt i alla fall. Men det känns underbart. Ja, vi hör ju MFF-låten i bakgrunden. Den tycker de om att höra, va? Ja. Och publiken tyckte det var fantastiskt. Den höll igång hela matchen igenom. Det kvittar om vi låg med 1-0. De stöttar oss verkligen. Jag hoppas att det fortsätter så i år. Det här är Erik Persson. Nej, Malmö FF har gått till semifinal i Europacupen. Är inte det egentligen det finaste ögonblick i fotbollslivet? Det börjar verka så nu när man har samlat sig. Så gör det det. Och vad jag beundrar speciellt var ju efter 0-1 när allt så mörkt ut. Och vi kunde vända det till 4-1. Det vill säga vilken oerhörd kampvilja och vilken moral det finns i det här blå ljusblå laget. Trodde du de kunde samla sig som de gjorde? Jag var inte direkt. Det är klart att när de gjorde 0-1 då visste vi att vi måste göra 3 mål för att vinna. Och det verkar som polackerna slappnade av just då och tänkte att de hade segern hemma, men det hade de inte. Det är det jag har sagt innan, jag sa ännu en gång här, att vi spelar idag inte bara för Malmö FF. Vi spelar för svensk elitfotboll och visar att våra svenska lag så småningom ska kunna jämföras med de allra bästa utländska. Och därför vår triumf idag en triumf för svensk elitfotboll. Här är 700 journalister, 400 fotografer och 200 filmfotografer och 80 000 människor i bästa fall. Skrämmer inte det, Staffan? Nej, det tycker jag inte. Vi brukar inte uppleva journalisterna speciellt annars heller. Det är väl mer ni i ledningen och styrelsen som är på presskonferensen. Vi är inte på presskonferensen, vi har legat och sovit lite nu på eftermiddagen. Så de där var 700 eller 200 eller 3, det är helt igår. Alltså. Nej, jag får ingen känsla av det liksom. Det var du som har berättat det för mig. Det kan vara 25 ljuger kanske, vet man inte. Är det roligt att spela inför mycket folk? Nej, det är det. Är det det? Det är kul. Ja. Även om de inte alla är för er, ens majoriteten? Nej, det har ingen betydelse. Det är skojigt med varandra. Ja, det har betydelse, men det har också betydelse att det är mycket folk och mycket stämning. Jag känner det personligen, liksom, även om vi spelar borta i de här Europacup-matcherna så kanske 95% av publiken håller på sitt hemmalag. Men det är ändå skoj att spela. Det är det stämning. Det ja, jag tycker. Det går, den här matchen idag, det är alltså när vi står i gången innan vi går in på planen och så kombinerar in på 2 led och så hör huset. Det är det som är det underbart.